Jag är Cornelia Södergren, författare, och jag har jobbat som coach. Jobbat med människor i grupper, i enskilda par i ganska många år nu. Inriktad speciellt på relationer. Jag är också mamma till två fantastiska pojkar som ska relatera med tjejerna. Och det, där ser jag resultat. Tycker det går väldigt bra för dem. Det är lite ett kvitto. Jag är väldigt kreativ person. Lite för, om man nu kan vara det. Det, från början var det så att själva ordet har jag, tror jag att jag, liksom den kombinationen har jag skapat. Genom när jag skrev min bok Låt kärleken välja, så råkade jag trycka fel flera gånger. Eller alltså, fingrarna var inte koordinerade på det sättet som hjärnan tänkte. Så att istället för att det blev, skulle stå relation, så stod det realtion. Och då kom jag på det här. Ja, men relation, vilket bra ord. För att det ska ju vara realistiskt. Det ska ju vara någonting som är här och nu. Och inte någonting som kommer från något gammalt bagage man har med sig. Från barndomen eller från andra relationer. Så att, ja, då kom det här med realistiska relationer till. Och det tycker jag beskriver ganska mycket hur en relation ska vara. Oavsett om det är till en partner eller till någon på arbetet, eller en vän, eller en förälder, eller ett barn. Vad är det som är realistiskt? Den är skrivet för alla som har, vill ha, eller tror att de inte vill ha, relationer med andra människor eller med sig själv. Så om det är någon som inte ingår i den gruppen, så, så för, ja, för alla som är intresserade av relationer. Det står ju ganska mycket om just kärleksrelationen, och den kommer ju från att relatera med sig själv i första hand och sen en partner eller olika partners man har haft i livet, hur man kanske tar med sig de relationerna in, och sen också på arbetet, för att det är ett helt kapitel om relationer på jobbet. För jag har sett när jag har jobbat med människor att de flesta projekt, de går inte framåt i den takt som kanske företaget skulle vilja, för att det är människor som möts och det är relationerna som inte fungerar. Så att där projiceras det också ganska vilt, precis som i parrelationer. Den handlar mycket om att lära sig att se fakta, vad som är här och nu, och kunna relatera mer moget. För det jag har sett när jag har jobbat med människor och ja, runt omkring mig, var jag än befinner mig, tycker jag som att jag ser att ofta människor går in i kanske en man gör en liten regression och går tillbaka och blir en trotsig tonåring eller blir ett litet sårat barn. Och att kunna se när man kommer in i de rollerna och hitta tillbaka till vad är ett moget, medvetet relaterande just i den här stunden. Så att kunna släppa det som inte är sant här och nu och vara mer naken och är, alltså naken på ärligt, intim, kunna skapa en intim, nära, sann relation och inte spela spel eller gå in i draman, utan att bara helt enkelt vara närvarande. Det handlar mycket om att vara närvarande. Så att det är olika övningar, olika frågeställningar, coachande frågeställningar för att hitta tillbaka till ett mer sant, närvarande, relaterande. Så min intention med att hjälpa människor på det sättet som jag gör, dels genom mitt skrivande och genom när jag håller kurser och när jag ger privata sessioner, när det handlar om relationer, vilket är det som jag brinner för. För att det är det som bygger våran värld. Den är skapad av relationer till sig själv,
för det första. Veta vem man är för att kunna relatera till andra. Och när jag tänker på det så känns det känns väldigt stort med att om alla människor kunde vara här och nu och ha realistiska relationer så skulle våran värld se helt annorlunda ut. Och det är det som är drivkraften i mitt skrivande, i mitt arbete överhuvudtaget, att hjälpa hela jorden att få i om man tittar som en vis som ringer på vattnet, att det låter kanske stort, men fred på jorden, alltså frid i människan skapar fred på jorden. Och den här enkelheten att kunna säga det som är sant i stunden, det skulle minska så mycket på lidandet, allt det här onödiga lidandet som man har ifrån tolkningar, missförstånd, alla dessa besvikelser. Så, och människor skulle givetvis vara mycket gladare och lyckligare om alla hade realistiska relationer. Så det är min intention.